Ander. Ackerman. Ackerman håller i Ackerman och söker bort det. Och den sitter i krysset. 1-0 BP. Hörna ifrån vänster. Slagen mot en bortre nicken i mål. Det är 1-0 Bromma pojkarna. De Falk. Jensen följer med ute till vänster. Finns Christensen. Det är Jensen som får bollen. Jensen spelar mot Ode Falk och det är så bra spelat. Det är kvitterat. Alamari med målet till 3-2 för Halmstad. Träffar stolpen och returen går i mål. Och då är det han som fixade frisparken. Alamaris hörna. Bergström tappar och bollen i mål. Tillbaka ut på högerkanten. Inlägg kommer. Studsar lite och kanske studsar rätt också för Västerås. Det är kvitterat i matchen. Ibrahim Diabaté. Evert. Spelar med Simon Johansson. Kommer till inlägg. Den skarvas undan och här är Alinvi som skjuter. Ivan! Det är ett jättevackert mål. Matteo Alinvi i... Oj, vilken slarvig passning här i Johansson. Får in emot Diabaté. Kvitterat! Och även hela svenska kuppen. Dramat! Ja, titta! Det kommer till slut ett mål, va? Eller nej? Jo! 1-0 Värnamo och det är ingen mindre än Bustos eller inte. Han går i alla fall för 2-0 och sätter det ganska kyligt. 2-0 till IFK. Och här borta Engvall och 1-0. Det är 1-0 för allsvenska IFK Värnamo. De slog den hörnan men det är inte han. Alltså prova man och titta där. Det blir ju mål på det där. Vad sägs om det? Adam Pettersson slår frisparken. Nu då, här kommer Röjkär, han spelar och där kommer också 1-0. Inprickad av lagkaptenen Jesper Gustafsson. Jagne. Han lyckas ta sig runt på kanten. Kan skicka in en yttersida och då är det kvitterat! Jakob Bergström. Den här, tempoväxling. Och här kommer ett nytt mål. Han slår till igen. Alexander Ahl Holmström. Och Wengberg och Lundgren. Wengberg med inlägget. Ja, det är bra. Nyckel mål. Han gör det igen. Skott och inlägg och skarv i mål. Jag sa det, ingen dålig ersättare. Jag... Seger i de 8 sista matcherna, tog andra platsen i slutändan. Blåvitt för en reducering. Här kommer avslutet, styrs på vägen, det är reducerat. Precis vad IFK Göteborg behövde. Och det är Mucolli som har precis allt att vinna här idag, resonerar. Det är några minuter kvar, Blåvitt förstås rejält missnöjd om de inte får med sig en trepoäng därifrån och nu kan det smälla igen! Och så blir det också fallet. Kolbein Tordarsson, 4-3. Mucolli. Santos med sig. Ille kommer och framför mål! 1-0 IFK Göteborg, Gustav Norlin. Vad fanns ju läge att slå den i djupet tidigare. Nu kommer den dit ändå. Kan det komma ett skottläge nu? Det gör det och första målet i matchen. Här Sirius 1-0 redan efter 13 minuters spel. Här är det öppet för Lindberg att avancera. Med sig Persson till vänster. Lindberg sätter den till Joakim Persson. Och sätter den till mål. Joakim Persson.
Kastegren lyfter in nästa boll mot Murbäck. Och här kan det bli farligt och där är det 2-2. Apropå det så tidigare med intryck så... Besara lyfter in den i straffområdet. Det är en bra boll och här kommer ett första avslut. Och då leder Hammarby. August Mikkelsen får en drömstart på 2024. 1-0 Hammarby i den 12:e minuten. Besara. Sara stegar fram, får den via muren i mål! Hammarby! Gävle laget faller tillbaka här. Väldigt, väldigt lågt. Oh, det var ett jättefint inlägg det där som resulterar. Och vi har 1-0 kort där. Får upp det här i grafiken, men... Så är inte fallet och här kan det bli ytterligare Kalmarmål kanske då. Ja, visst! Han prickar rätt. Ja, vad snyggt! Och så bollen in. Det är en bra slagen boll. Och skott kommer i mål! Det är kvitterat genom Trenchcombe. Ändå. Hammarby Mistratti har med sig Eider, provar att hitta Nyman! Och då är det 1-0 för IFK. Tänkt i den bortre delen, men Pontus Jansson rätt enkelt. Oj. Här kommer läget och det är 1-0 för Norrköping! En kalasstart för gästerna som nätar genom en... Kort variant ner mot Ishak som skjuter och vilket mål han gör! Wow! Det är 2-0 och vilken god bit! Hoppar över här ute Josef. Josef söker högerläge igen. Kadura styr undan. Returen då blir en bra träff och det är 2-1 för Häcken. Precis när vi pratar om det. Ja, de behöver inte så... Vi får tag i den. Vänsterkanten för Lundqvist som tar den med sig ner mot kortlinjen. Lundqvist, här är Josef och då är det 1-0 Häcken. Drömstart för hemmalaget. Det var jättebra med sånt för att AIK ska kunna skapa många målchanser. Härlig boll från Saletros. Pittas igenom som skjuter. I mål! Kvitterat i den 18:e minuten. Ioannis Pittas öppnar sitt målkonto 2024. Spelat. Ajari släpper och här sitter 2-1 AIK. Rui Modesto. Det är ett rykt. Saletros hittar in med bollen mot Modesto. Modesto in i straffområdet. Mål kommer Rui Modesto. 1-0 AIK. Bra slagen hörna och då är det 1-0. Sebastian Holmén når högst. Till hörna den här gången nickas undan av Jonathan Asulaj. Och den där är farlig och den går in. Den sitter och då gör han mål igen. Jalal Abdullahi. Hunt spelar in i straffområdet och då är det kvitterat. Kitscholm drar till. Schiller. Bergvall kan trappa in i straffområdet. Ja, fint spelat i hymmet! Och då är det 3-0 för Djurgården. Och det är framförallt framspelningen från Bergvall som är läcker. Spelar fram bollen mot Gulliksen. Gulliksen letar! Båg istället. Dahl. Schiller lyfter mot bortre och nickar mål! Lukas Bergvall ger Djurgården ledningen.
Lappen. Öster just nu. Ja, vi följer Vecchia som får göra mål. Jättebjudning av hemmalaget. Stefano Vecchia. Det minns lagkaptenen Pontus Jansson som kommer där också. Och gör Malmö-ledningen med 1-0 i den 10:e matchminuten. Skottläge. Åh, vilket mål! Berg Jonsson. Det är 2-0 Malmö.